God morgon och supervälkomna till kökets middag. Idag så ska jag leverera en väldigt enkel men lite smålyxig faktiskt inbakad smördegspizza. Tillsammans med lite rödbetor, lite getost, lite växtbaserad crème fraîche, en underbar sallad med andiv och hallondressing. Vi kör igång på en gång. Rödbetor och getost, det vet ju de flesta att det är en väldigt god smakkombination. Däremot så saknas den dimension som vi kommer att tillföra idag just i den här grejen med bäskan från andivsallarna som möter faktiskt de här lite söta tonerna som det är. Och självklart en underbar vinägrett med hallon, för hallon och rödbeta är otroligt nära smaksläktingar. Lite den här jordiga undertonen som kommer att göra en sån makalös prick över iet. Tänk på, vi börjar med skiva betorna. Jag använder en förkokt rödbeta och det finns faktiskt väldigt goda sådana att få tag i. Svenska och även ekologiska idag i butik. Och det underlättar ju oerhört mycket om det är en vardagsmiddag och man kommer hem och man är lite stressad. Att man tjänar ju faktiskt 40 minuter, för det tar en stund att koka en beta. Det finns ju många olika typer av smördeg att få tag på. Man kan köpa en på bageriet i närheten. Jag har fått tag i en som är växtbaserad. Det väljer man själv. Det tycker och smak med smör i eller margarin i. Men nu kör vi igång. Vi ska helt enkelt i med betorna. Och då börjar vi med att grunda med lite syra i form av lite växtbaserad crème fraîche. Och då håller man sig på ena halvan så här eftersom vi sen ska vika över. Och att man lämnar lite kant så att inte man brer hela vägen ut i kanten. En jätteviktig grej när man lägger så här lager på lager, det är att krydda varje lager. Att man kryddar crème fraîchen och man kryddar betorna och man kryddar lite på osten. Så att man håller på hela vägen upp så att man får liksom balans i alla lager. Då blir allting så mycket godare. Då ska vi göra en härlig, men lite annorlunda dressing kanske. Man tänker inte kanske att hallon och rödbetor skulle vara liksom den perfekta kombo. Men det är faktiskt så. Och börjar man i rätt ordning med lite vinägermarinerad lök. Och sen rör man ner de här hallonen och på med lite olivolja. Så får man faktiskt en riktig, riktig sommarstänkare. Och det funkar ju såklart i väldigt många andra typer av bladsallader också. Men lite extra gott är det till andiv. Middagen är serverad. Inbakad smördegspizza med en härlig, väldigt rosenlik sallad. Med lite smaket av hallon och bovete. Receptet hittar ni på köket.se. Lycka till där ute och hoppas verkligen att det smakar och doftar som det gör här.